Jag är glad. Jag vill jättegärna klappa dem. Felix har tappat det helt och hållet. Vi har kaninhoppning ute på torget. Först så grät Felix. Och sen sa han, snälla jag måste få klappa på en kanin. Och nu är det som att han är... Och nu kan han inte hålla upp det. Men du får ju komma hit här och prata lite med mig. Vad är det, hur mår du? Det är för, alltså, det är för mycket. Det är så tunga ämnen vi pratar om. Och sen så har vi så himla kul. Och sen så, alltså jag menar, jag är en känsloperson. Det är så mycket ADHD i mig som bara kryper åt alla håll. Och så nu så tar man in liksom det gulligaste jag någonsin sett i hela mitt fucking liv. Och jag bara, jag kan inte hålla ihop det. Men är du ledsen på riktigt? Eller är du glad? Ja, nej, jag är liksom... Jag blir ledsen för att jag blir så glad för att det är så fint. Och liksom de här, alltså kaninerna, de hoppar typ... De hoppar legit 5 meter. Och de är så jävla fina i luften. Men Felix! Men Felix! Nu får du hålla ihop det. Alltså jag tappar det totalt nu. Men är du ledsen? Kan jag göra någonting för dig? Jag är glad. Jag vill jättegärna klappa dem. Här kommer en låt till dig. What's wrong with boys that...